Programmet presenteras av Prioritet Finans, Obro och GT Expressen. Varje match är ju totalt unik och det är klart att första matchen är en premiär mot Häcken på bortaplan hemma i Göteborg inför majoriteten av publiken var ju blåvita, så var det ju klart en väldigt viktig start för oss. Vi gör en väldigt bra taktisk insats och vinner den matchen väldigt klart med 3-0. Sen har vi Bromma-Pock-matchen som har sin utmaning att klara oss bra snabbt och koncentrerat där man är mer favorit och det förväntas sig mer av en i den kreativa delen. Och vinner där tycker jag är en väldigt stabil seger med 2-0. Inte speciellt sexig. Känns som att vi kanske hade velat haft lite mer. Men samtidigt tycker jag att ser man matchen i efterhand så man vill alltid ha mer när man står där ute och missar straff och några frilägg och sådana bitar. Men i stora hela så är stabil insats och säker seger. Igår 0-0 i Borås mot svenska mästarna. Får jobba extremt hårt i vårt försvarsspel. Jag önskar självklart att det är kanske lite mer etablerat offensivt spel med lite fler passningar, lite fler spelare. Samtidigt som man ska vara mycket över att de är väldigt bra på hemmaplan. De har ett passningsspel som betyder att man måste vara defensivt kompakt, annars kan det gå riktigt illa. Och jag tycker att vi står upp på ett väldigt kontrollerat sätt. Och jag tycker att den där slutforceringen som man oftast får emot sig i Borås, den kom aldrig, utan det var snarare att vi hade en, tycker jag, en viss fördel i slutfasen. Så jag är mycket nöjd med den insatsen som vi gör igår. Jag tänker på ord som stabilitet och trygghet. Det är lite, laget andas ju verkligen det. Hur jobbar man fram de här bitarna som ledare? Framförallt så handlar det om att fortsätta jobba hårt varje dag. Sen så vet vi alla som håller på med lagidrott att speltid och kontinuitet, alltså speltid tillsammans och kontinuitet betyder extremt mycket. Och sen också självklart individuell skicklighet. Inte bara ställa ut ett lag som ska försvara och man måste göra en idé med det, hur man gör, hur man ska samarbeta. Och sen så krävs det också en individuell skicklighet i att inte bli överspelad, att hur nära ska man pressa, hur mycket ska man markera, hur mycket ska man falla av, hur högt, hur lågt och sådana saker. Så det är inte bara att gå ut och säga att vi ska bara parkera bussen, utan det krävs en skicklighet i det. Och det tycker jag att spelarna har gjort på ett alldeles utmärkt sätt hittills. På torsdag är det omgång 4, Syrianska hemma. Tankar om det motståndet? Ja, det är en match där det krävs en ny kontroll. Jag tycker vi kontrollerar matchen i bra igår i Borås. Nu är det nya förutsättningar. Det förväntas att vi kommer ha lite mera boll, eller mycket mera boll. Det förväntas att vi ska stå för det kreativa spelet, att de mer kan kontraslå. Och det är klart att det är saker och ting som vi måste snäppa upp. Men vi får inte glömma bort det andra nu som vi har gjort så bra. Jag vill göra både och. Vi måste ha det kompakta, solida, hårt arbetande laget som inte släpper till någonting. Och det offensiva spelet. Så att vi inte på något sätt blir för fega eller för naiva, utan balansen där, så att vi får kontroll som vi vill. Vad blir nyckelfaktorerna för att dyrka upp lågt försvarsspel? Ja, det är alltid bolltempo, det är alltid djupligt spel, alltid spelvändningar. Sen också självklart individuell skicklighet, att kunna sluta sin spel vid rätt tillfälle, att komma in till avslut och sen så... Det handlar också om att signera tavlan, att säga att när vi har chanserna så måste vi slå dit dem. Så att, och hittills tycker jag att vi har varit förhållandevis effektiva. Och, så vi vet att vi behåller farten framåt även fast vi har fast vi spelar på hemmaplan. Det är grymt viktigt. Härligt. Lycka till på torsdag. Stort tack.